För ungefär 5 år sedan så började jag styrketräna. Jag tog reda på vad man skulle äta för att öka i muskler och fokus låg hela tiden kring protein. Jag minns att efter ett hårt träningspass så kom jag hem och jag drack en Whey 80 proteinshake. Jag åt ett par ägg, en burk med kvarg, en konservburk med tonfisk och en banan. Och ibland hade jag så svårt att äta den här burken med tonfisk så jag tog bananen och blandade ner den i tonfisken för att göra den mer aptitlig. Jag gick upp 13 kilo på 11 månader och jag blev större, jag blev starkare och jag tänkte, shit, såna gains jag har fått, vad musklig jag har blivit. Men nu i efterhand så vet jag ju att det jag trodde var viktuppgång i muskler var egentligen viktuppgång i fett. Och det är att min kropp höll vätska från att jag tog tillskott som kreatin. Jag tenderade att växa som mest kring min midja. Av någon anledning som jag inte visste om just då. Jag var svullen och det kom liksom inifrån. Och det är säkert många som var säkert många i min närhet som också märkte det. Det var något som jag tyckte var väldigt jobbigt just då. Och nu i efterhand så vet jag ju att det förmodligen berodde på att maten som jag åt innehöll knappt några fibrer. Så maten hade helt enkelt svårt att passera i mina tarmar och samlades upp och skapade den här svullnaden. Och det kan man också se i den bilden som jag visade här, att jag gömmer magen lite genom att hålla handen för. Lisa? Kom och kolla på den här bilden. Jag vill veta vad du tyckte om när jag tränade som mest. Alltså, om jag aldrig hade tänkt på det så hade det nog... Eller om jag aldrig hade sett dig som det ser ut nu så hade du nog inte reagerat på det. För det är en vanlig kroppsform egentligen. Det är det väl. Men när jag har sett versionen av dig som du är nu, så hälsosam. Mm. Alltså i jämförelse då, så blir det liksom absurt på något vis. För det ser ut som... Jag kan inte beskriva det annat än att säga det, att det ser oshälsosamt ut. Ja. Verkligen fluffigt. Ja. Det ser inte snyggt ut. Det som är så lustigt är ju att under den här perioden, när jag såg ut så här så tänkte jag, alltså jäklar vad biffig jag är, vad stor jag är. Liksom. Look at these definitions. Men det är liksom bara fluff. Det är ju bara... Man ser ju inga muskler. Nej. Det är ju bara... Jag är knubbig. Du är knubbig. När jag ville få tag på den här bilden i syfte att spela in den här videon så jag minns att jag hade lagt upp den i ett forum som heter Body Forum för jag ville visa folk min utveckling. Så jag hittade den bilden i det forumet nu för några dagar sedan. Och jag blev helt chockad. Det är så annorlunda liksom. Det är sjukt. Vill jag banna? Men så blev jag vegetarian och eventuellt vegan för snart 4 år sedan. Och jag tänkte som så många andra att det kommer bli så otroligt svårt för mig att bibehålla min muskelmassa. Så jag tränade inte alls lika mycket och jag visste inte hur man skulle äta för att bibehålla vikten, åtminstone till en början. Detta skedde i samband med en stor resa som jag gjorde med mina vänner i Asien. Vi var borta i 6 månader och jag fortsatte experimentera med kosten. Till exempel åt jag väldigt, väldigt mycket frukt. Och frukt innehåller ju betydligt mindre kalorier per tugga än vanlig mat. Och det tänkte inte jag speciellt mycket på. Jag räknade inte kalorier. Och så jag fortsatte helt enkelt tappa i vikt. Och den här bilden som jag visar nu, den var också tagen efter att vi hade cyklat genom halva Vietnam. Det var en resa som tog 2 veckor. Och vi snittade på kanske 7-8 mil om dagen. Och utan tvekan så åt jag för lite kalorier. Så jag fortsätter tappa i vikt hela tiden. Och på den här bilden så ser jag ut som stereotypen av en vegan. Jag är benig, jag är ovårdad. Men jag minns att vid tillfället så mådde jag väldigt bra. Jag hade mycket energi och var allmänt välmående faktiskt. Efter att resan var över och jag hade kommit tillbaka till Sverige så var jag motiverad till att lägga på mig mer vikt igen. Så jag gjorde lite efterforskning och fann de här inspirerande förebilderna som hade lyckats väldigt bra med en växtbaserad kost och träning. Till exempel så är Patrick Babumian, Tysklands starkaste man, vegan. Och Frank Medrano som är ett proffs inom
tyngdlyftning med kroppsvikt. Och nu på senare tid så finns också Barney Duplessis, som är en bodybuilder som vann Mr. Universe år 2014. You do not need to eat meat to grow muscle. It's absolute bollocks. Och så många andra atleter, kroppsbyggare, uthållighetsidrottare som visar att det går väldigt bra att kombinera en vegansk livsstil med träning. Så jag experimenterade oerhört mycket. Jag jämförde fett och protein och kolhydrater. Och för 2 år sedan, under en sommar, så spenderade jag 2 månader till att äta löjligt mycket mat. Jag åt 4000 kalorier om dagen i 2 månader. Och då upptäckte jag att det handlar mer om kalorier än om protein om jag vill se utveckling i gymmet. Jag gick upp några kilon, men det var inte samma viktuppgång av fett och vätska som jag hade upplevt innan. Jag låg för övrigt på cirka 100 gram protein om dagen utan att ens tänka speciellt mycket på mitt proteinintag. Bara äta stora mängder mat. Och jag åt huvudsakligen kolhydrater. Så jag var 8 kilo lättare än under min första träningsperiod. Men jag var starkare, jag hade mer energi och jag hade inte den här uppblåsheten som jag pratade om innan. Och jag hade väldigt bra återhämtning. Jag har märkt att jag mår som bäst ju mer av mina kalorier som kommer från kolhydrater. Det är då jag har som mest energi och är på bäst humör, om man säger så. Vad som blir en utmaning då när man har en kolhydratbaserad kost, det är att man måste äta stora mängder mat för att nå sina kaloribehov. Det är ju så att 1 gram kolhydrater är 4 kalorier medan 1 gram fett är 9 kalorier. Och också är det så att kolhydratkällor innehåller mer vätska och mer fibrer. Så man förstår att det är betydligt större portioner som man måste äta. Man får hitta sin egen balans här, känner jag. Om man känner att man har svårt för att lägga på sig vikt och att äta stora mängder mat, så kan man öka sitt fettintag av hälsosamma vegetabiliska källor, tänker jag upp på, såklart, som avokado eller hampafrön eller kokosmjölk eller jordnötssmör eller såna grejer. Jag har experimenterat med en fetrikare kost också, och jag märker faktiskt att jag blir starkare i gymmet, men resten av dagen så har jag mindre energi och jag tenderar att lägga på mig mer underhudsfett och jag får fetare hy. Man får hitta sin egen balans här. För mig så är det omkring 10-15% av mina kalorier från fett. Jag fick också uppleva hur den här kosten påverkar min uthållighet och kondition. Jag har aldrig varit någon som utövar kondition. De enda gångerna som jag gjort det var under idrotten i skolan, när man var tvungen till att springa till exempel 3 kilometer. Och jag minns att jag sprang det avståndet på 16 minuter och 30 sekunder och jag var död. Jag var död. Men jag vet att folk har haft framgång med en växtbaserad kost och uthållighetsidrotter. Det är så att när man äter mindre av mat som agerar förkylande i kroppen, till exempel djurprodukter, kött, mejeriprodukter och liknande, så förbättras återhämtningen mellan passen. Och jag har själv märkt att jag har mer energi ju mindre fett jag äter. Uthållighet beror ju väldigt mycket på hur mycket syre som kan transporteras till dina muskler. Och jag inbillar mig att fett inverkar negativt på den funktionen. Det finns i alla fall otaliga mängder atleter som bevisar detta. En som jag ser upp till väldigt mycket är Mike Arnstein, som är en ultramaratonlöpare. Han är alltså van att springa oerhört långa distanser. Till exempel så springer han väldigt ofta uppåt 300 kilometer i veckan. Och jag kan inte komma på någon annan som bryter ner mer muskelfibrer än Mike Arnstein. Och han äter en kost låg på protein och fett. Han äter en fruktbaserad kost. So if somebody wants to say that low protein diet is unhealthy or it's risky, then explain how I'm not breaking down and now over years of eating this way, I'm still performing fantastically and I haven't had any injuries. Även en omtalad triatlet vid namn Ritual menar att en växtbaserad kost har hjälpt honom att tappa onödig vikt och hjälpt honom nå helt nya nivåer inom träningen. I think the biggest sort of benefit in terms of being an athlete and preparing for an endurance event in particular
is your ability to recover in between workouts. Animal products and animal proteins tend to be acid-forming foods, and so your pH becomes more acidic, which really impedes your body's ability to repair itself and recover. Så jag var tvungen att prova. Till en början så var jag väldigt försiktig, för jag visste att man lätt kunde skada sig om man börjar med en ny träningsform som man inte är van vid. Men väldigt snart så sprang jag flera gånger i veckan, för jag tyckte det var så otroligt kul, för det gick så lätt för mig. Och under en månads tid så hade jag redan provat på att springa en mil. Det är så otroligt korkat, och det är absolut ingenting jag rekommenderar, att man ger sig in i en ny träningsform så intensivt. Det är någonting som dina leder och dina muskler måste ha en lång tid på sig att anpassa sig till, så det är ingenting jag rekommenderar. Jag ville ge mig på 3 kilometer på tid en gång till för att se vart jag låg, så jag kunde jämföra med min tidigare tid. Och jag hamnade på 12 minuter och 45 sekunder, vilket för mig var helt otroligt. Efter bara en månads träning. Jag mätte också tiden som jag sprang milen på löpband, och jag hamnade på 47 minuter. Självklart kan man inte jämföra löpning på bandet med utomhuslöpning, för på bandet så finns inte de naturliga motstånden som vindmotstånd, som små backar och små svängar. Men det var ändå väldigt tydligt för mig att en kolhydratbaserad kost är väldigt effektiv för min uthållighet. Så en sammanfattning. För träning så är en kost som ger dig så mycket energi som möjligt att föredra. Och en växtbaserad kost låg på protein och fett lägger inte lika mycket påfrestning på din kropp. Så då kan din kropp fokusera på att lägga mer energi till träningen istället för att hålla på och metabolisera och konvertera fett och protein till glukos. För det är så att glukos är vad våra celler går på. Alla kroppens celler går på glukos. Så därför bör vi basera vår kost kring kolhydrater. För kolhydrater är ju socker som är glukos. Så då, det blir en mycket kortare konvertering, om man säger så. Det är väldigt snabbt absorberat av kroppen och kan användas väldigt snart. Och studier visar att en diet som är rik på alkaliska födoämnen som rotfrukter, grönsaker och frukt, de hjälper till att förhindra den muskelnedbrytning som sker när man blir äldre. Och det är Jim Morris ett perfekt exempel på. Han är 77 år när det här klippet som jag ska visa spelas in av Peta. Och han sammanfattar hela den här grejen så otroligt väl under de 2 korta minuterna. Så jag vill avsluta denna video med det. Tack för att du tittade. My name is Jim Morris. I was a competitive bodybuilder for 30 years, and I became vegan in the last 12 years. My journey to vegan involved lots of elements. When I stopped competing in 1985, I became a vegetarian. One of the things I hear is that humans are omnivores. I think there's a slight deception there. We can survive on a lot of things. But just because we can doesn't mean it's good for us. The protein in animal products is so laden with fats and chemicals and all sorts of stuff that's harmful to you. When I was competing and stuffing down all of that sort of stuff, I had lots of digestive problems. I was constipated and bloated and just miserable all the time. I don't concern myself about protein anymore because I know there's enough protein in what I eat. There's protein in fruits, there's protein in beans, there's protein in grains. So I say, well, why don't I drop out the dairy, the cheese, and see if that helps. It kept me not only healthy, but I feel better about myself and how I relate to other creatures in the world. Over the years, I've come to know these creatures as thinking, feeling beings.
I feel better about myself being a vegan, that I'm not hurting these creatures. Milk is for babies. Humans, as far as I know, are the only creatures that continue to drink milk once they've been weaned. And then we drink milk that's designed, that's formulated for another creature. I think a lot of people don't realize if they would stop drinking milk and all of the milk products, they would say, wow, I didn't realize I could feel this good. I know, as a fact, I would not be here and I would not be in this condition now had I continued eating the way I was. For more information about veganism, visit PETA.org. Finns du? Nej. Har längtat.